Tack, tack. Ja, den ville de ju inte ha heller. Så ja, ja. Ska se hur vi kan åstadkomma en. Ja. Jag tänkte komma in på hela det där syndromet så småningom. Jag måste glida in lite tjusigt så här. Koppla över oss till Stockholm. I Stockholm. Det finns en bro som går från norr till söder. Och på grund därav skulle jag tro kallas för Västerbron. No. Och den om man nu tänker sig att vi förflyttar oss 20 år tillbaka i tiden. Jag förflyttar mig i alla fall. Och det är den här tiden på året ungefär. Och det är mitt på Västerbron. Och det är klockan är 5:45. Och det är kallt så det svider i näsan. Och en kvart kvar innan tunnelbanan öppnar. Och en kvart kvar innan ölcaféet öppnar. Så man kan gå ner och värma sig med en kall öl. Och om man nu tänker sig att undertecknad för 22 år kanske man ska säga snarare. Då när man var praktikant och saknade pengar till tunnelbanan eller bussen, då kanske man kanske får gå över den här Västerbron väl påpälsad och halvspringande. Någonting som är totalt uteslutet i dagens läge, men då kunde det tänkas. Och då möter jag min gamle vän Fredrik Åkare. Och han har gått ute hela natten. Han hade nämligen inga pengar till Ungkarlshotellet, visade det sig. Som då på den tiden kostade 3:25. Hette Skrubba. Han bodde 50 man på en sal. Men det hade han inte, så han hade gått hela natten och mådde ingen vidare. Du på väg, Fredrik Åkare, ingenstans, ingenstans. Då kan vi ta varann i hand och trä en lustig dans. För jag är ensam på min stig och ganska tveksam om var denna dam är bära ska och varifrån den kom. Och varifrån den kom. Fredrik, sa jag, ge mig nu ett uppriktigt svar. Säg mig, var det guldringen som du fordom alltid bar? Nog hade jag en ring en gång, sa Fredrik, vi visste sant. Den gick jag med till stampen med och lämnade i pant. Lämnade i pant. Fredrik, sa jag, det finns många som är bankare än du. Men svara mig nu uppriktigt, vad säger din fru? Nog hade jag en fru en gång, sa Fredrik, det är sant och visst. Men henne har jag skilt mig från sen jag såg dig sist. Sen jag såg dig sist, yeah. Jag kommer just, sa Fredrik, från en plats där sorgen bor. En kvalens salen, vredens borg, ett advokatkontor. Där skrev jag på ett dokument och nu är allt förbi. Nu går jag mig mot ingenstans, för nu är jag fri. För nu är jag fri. Jag har mistat allt jag hade i livets grottekvarn. De har tagit våra möbler, de har tagit våra barn. De har tagit alltihop, alla bilarna i mitt åkeri. De har tagit alltihop, ja det är jag tusen i. Det är jag tusen i.
Vart är du på väg, broder Fredrik? Ingenstans, ingenstans. Jag går här på trottoaren som i dimma, som i trans. Jag har blivit hit förpassad för slarv och fylleri. Nu får du bära vart du vill, men nu är jag fri. Men nu är